Ny vecka, ny headlines. Fredrik Pavlidis har sållat igenom det mesta i fotbollsväg runt om i de stora europeiska tidningarna i alla fall. Och vi börjar i en ände i England och det handlar om den här killen, Pep Guardiola. Det är nämligen så att Wigan och City ska spela och det är kanske inte den mest gästvänliga miljön för Pep Guardiola att komma till, Fredrik. Nej, man kan tycka det dels med tanke på, vi kan börja med det han svarade på en presskonferensfråga igår. Vi kan börja i den ändan så fortsätter vi sen. Sorry? Wigan tried to sign you, Paul Jewell, the manager at the time. Trying to, sign me? To sign you, yes. When I was football player? Yes. Yeah, years ago, yeah. Can you tell us a bit about what happened there? I was not good enough. That is the truth. Yeah. I was old, really old, like a football player to came here. I knocked the door, I tried to came here to play in the English football like a football player, but I was not able, so. Jag tror den fastnade där. Ja. Men vi förstod innebörden i alla fall. Han var aktuell för Wigan. Men var inte tillräckligt bra. Och det kändes som att han inte riktigt ville svara på det där i början heller. Att han ville dodga den frågan. Faktiskt. Intressant att du nämner det där. För att vi hade ju inte med precis början där. Han upprepar ju några gånger vad sa du på någonting. Men då kände han väl att jag får väl svara på den där ändå. Men det är ju det. Han blev ju nobbad tydligen av Wigan då som spelare på ålderns höst som spelare ska ju sägas då. Men det säger ju lite ändå konstigt att deras vägar var på väg att korsas en gång i tiden. Tänk om han hade fortsatt då som någon slags tränare den gången. Men i alla fall så blev han nobbad av just Wigan för en massa år sedan. Det här var ju ett sätt att bli nobbad. Och han kan bli nobbad om han skulle vilja ha ett glas vin med tränaren Paul Cook ikväll. För det är ju inte helt ovanligt att det bjuds på sådant där. Och speciellt när de mindre lagen tar emot de stora lagen. Men Paul Cook svarar, som vi ser rubriken här i en intervju med The Telegraph, att jag ska bjuda honom på en burk skoll som alla andra. Det är alltså en burk öl då istället. Jag har väl sagt med glimten i ögat förvisso, men någonstans så känns det som att han sätter ner foten lite där. Och sen kan vi bara som en parentes nämna, för att den som ser den här matchen, så är det ju alltid lite kul med Paul Cook, för han inleder de fem första minuterna och sitta och sippa på sitt te vid avbytarbänken då, vid tränarstolen, så sitter han och dricker te där i ren skrockfullhet och så här. Känns ju. och det mesta talar väl ändå för att City och Guardiola får sin kanske revansch på planen i alla fall. Det är väl inte så mycket som talar för Wigan i matchen. Det kan man inte påstå. Det kan man inte påstå, utan det är ju rimligt att City jagar vidare på sin, liksom på alla fronter som de gör nu. Så är det. Vi tar oss från England söderut till Tyskland och Bundesliga. Det är Frankfurt som ska möta Leipzig. Det blir vad vi hoppas då en Bundesliga comeback för Emil Forsberg, men det är en del andra rubriker som skäl uppmärksamheten. Måndagsmatch är inte ett populärt grepp bland ultrasgrupper i Tyskland som har reagerat väldigt starkt på detta då, och de ser det som ett sätt att ge efter för kommersiella krafter. Och Bild skrev om att man är oroliga för kaos, det är det man tar i samband med matchen ikväll med Frankfurt Leipzig, för att det är stora protester planerade och det är ett upprop från Frankfurt Ultras. Det inkluderar då bland annat att det ska vara tyst när Frankfurt-spelarna har bollen, men våldsamt oljud när Leipzig har bollen. Med hjälp av 5000 vuvuzelor talas det om då, som ska förstärkas med megafonljud, så kan det bli ganska annorlunda upplevelse, tror jag. Sen så är det banderoller som ska dras fram där, och det finns väl en viss, inte en hotbild, för det finns inget våldsamt planerat, men att man kommer att försöka liksom bryta, få matchen stoppad gärna, och att det finns en risk för det, säger de.
Sen så är det ju, kommer det ju inte heller att komma så mycket folk. Det är 42 000 biljetter sålda, men de räknar med 32 000 bara för att det är många som kommer hoppa över matchen istället och protestera på det sättet. Och det här är en annan artikel som tar upp det, att ändå så är det ju tränare som är Hasenhüttl då i Leipzig. Han är ju positiv till de här måndagsmatcherna. Och det försvaras ju från förbundshåll också, att det är ett sätt att ta hänsyn till lagen som spelar i Europa League, precis som Leipzig gjorde på torsdagen, att de inte behöver spela på söndag. Men också ett sätt att freda, ska vi säga, amatörlagen och mindre lagens matcher på söndagar, så att de inte konkurrerar med publikmässigt med Bundesliga-matcher då. Så att det är deras försvar som då de här ultrasgrupperingarna i alla fall inte köper. 5 000 vovoseler inklusive megafon låter vansinnigt. Alltså, vi vet ju hur det låter med VM i Sydafrika med alla vovoseler. Om du lägger till en megafon på det här så blir det olidligt. Ja, det är, man är lite med rysning. Man ser fram emot och kolla på den matchen ikväll. Ja. Ja, så är det. Vi får se hur det går för Forsberg och hur det går för Frankfurt-fansen om de får igenom det här. Handlar det bara om att de vill ha det på helger så att det är lättare att dricka öl, eller vad? Är det jobbigt att resa i vardagen? Yes, det är ju lite det. Och just att man sprider ut matcherna på det sättet då, över vardagar också, som de då ser som just att ge efter för de kommersiella krafterna. Ja, vi får se om de faller vika för det då eller inte. Till Frankrike. Vi har varit i England, vi har varit i Tyskland och nu är det Frankrike. Och Kylian Mbappé i PSG. Han är inte riktigt klar för klubben, eller? Nej, det är en ganska en rolig parentes, kan faktiskt tyckas ändå. Att det var faktiskt först i helgen som han blev helt klar för PSG att kunna varva. Mm. Därför att det fanns en klausul med Monaco. Att de har ju köpt honom för 180 miljoner euro då. Men klausulen var att de inte får trilla ur ligan. Och det var egentligen faktiskt matematiskt var det först den här helgen då som det blev klart att de inte kan trilla ur, vilket ju aldrig varit egentligen aktuellt, men så man kan säga att det först nu blev klart. Men det kan ju tilläggas också att, eller påminnas om att han är ju faktiskt fortfarande på lån till PSG. Det är ju själva köpoptionen kan de ju använda då efter den här säsongen då, så att nu kan de göra det, så att den går ju förstås i lås till sommaren, men den är ju egentligen inte helt klar. Var anledningen till det att de redan hade bränt all budget på Neymar och så, eller var det pengafråga där? Ja, som jag minns så var det ju ett sätt att lägga upp det för att på bästa sätt komma undan Financial Fair Play, där väl, för att både sprida ut det. Så att det var av den anledningen. Ja. Så får vi se, men det mesta talar ju för att han ändå blir kvar i klubben, Mbappé. Så är det ju, absolut. Och det stormar i Manchester United. Det har ju varit en hel del kritik för Mourinhos sätt att spela, hur laget har funkat. Det har ju varit en jäkla massa snack, inte minst här då, med Lindelöfs vara eller icke vara. De har haft en hel del skadeproblem och nu är det ändå lite turbulens in i omklädningsrummet vad det verkar också. Det blir ju så väldigt mycket spekulationer när det gäller den här typen av klubbar, och speciellt när Mourinho är med i bilden på något sätt. Och den engelska pressen framförallt inte släpper nu är de här uppgifterna om en friktion mellan Pogba och José Mourinho. L'Equipe var det ju egentligen som först var på ämnet lite sådär om att om Pogbas missnöje där. Nu använder ju, sen så har ju engelska tidningar spunnit vidare då om att han kan bli försäljning och allting. Ja. Så här, Mourinho dementerade ju väldigt kraftfullt det hela inför helgens match då man också vann mot Huddersfield och sa att det här är liksom lögner. Ändå den vi såg innan var ju inte sant, som var tillbaks då med att det hade varit ett bråk med Pogba och Phil Jones i omklädningsrummet. Det här finns ju också då i Sunday Supplement, som är ett diskussionsprogram mellan journalister i Sky Sports, som är där de just tar upp det att det går inte att komma ifrån känslan av att det finns ju ett korn av sanning i det här. Att åtminstone det är ansträngd relation, som Jason Burt från Daily Telegraph är inne på.
Och att det då märks på sättet Mourinho pratar om det, och att Mourinho är van att när han sätter ner foten då händer det någonting när han gör mot spelare. Men Pogba är ju en spelare som går lite sin egen väg, och Jonathan Northcroft från Sunday Times då är ju också inne på det, att det är en spelare som inte är riktigt beredd att offra allt, som inte är liksom 100-procentigt närvarande i det här liksom projektet med Mourinho. Och där är det fortfarande liksom ett år, nu har det ju, han har ju, det har ju ändå gått bättre för honom generellt sett då, men inte riktigt så att man till fullo kan lita på honom i det avseendet och med spelsystemet Mourinho har. Nej, vi får se. På onsdag kliver de in i Champions League-slutspelet. Sevilla borta. Paul Pogba väntas väl vara tillbaka från skada, och vi får väl se om man kan tyda någonting av relationen när de kliver ut på plan till den mäktiga Champions League-hymnen. Det här var dagens headlines. Vi började i England och vi slutade i England efter en tur till Tyskland och Frankrike, och på återseende imorgon.